gyllene åren på 70-talet fick Malmö problem med generationsväxlingen, och för 2 år sedan frångick Malmö sin värvningsfilosofi att endast skaffa nya spelare från andra Skåneklubbar. För att åter bli ett slagkraftigt topplag har MFF sedan säsongen 1982 värvat etablerade svenska spelare för omkring 800 000 kronor. Samtidigt som man ska behålla den filosofin att rekrytera på ungdomssidan, så måste man när tillfälle ges gå utanför länets gränser också och ta de spelare som för dagen behövs till laget, etablerade spel. Det är klart att man kan vara lite skeptisk till att en Söderkis hamnar ner i Skåne, men han har akklimatiserat sig väldigt fint här, och han har ju blivit lite av en publikfavorit här också på Malmö stadion, så att jag tycker det har gått väldigt bra. Ja, Skåne som landskap tycker jag om, och Malmö FF som lag är ett stort lag för mig. Ett lag som jag trivs att spela i, som satsar målmedvetet, bra organisation. En klubb som har stort sett allt som jag ser det. Såg väl det på lite sikt då, visste att Roland och Roy skulle sluta efter förra året, och såg Hasseborg som en ersättare, även om han kan spela på mittfältet också. Men tyckte att Hasse skulle kunna gå in och spela några år som mittback här. Det tror jag han kommer. Det känns mycket bättre nu än förra året, då jag kom direkt från tyska säsongen och hoppade rakt in, så det var lite hårt faktiskt. Det finns en viss oro inför seriestarten. Thomas Sunesson är proffsaktuell, och presidenten i den italienska division 1-klubben Pisa har lagt fram ett miljonanbud på Sunesson. Klubban är överens, men Thomas har ännu inte bestämt sig. Som läget är just nu så finns det ju även andra alternativ som jag måste lyssna på först och främst. Olyckligt är naturligtvis att han kanske kommer att försvinna från oss. Det är ju det olyckliga. Men de här skriverierna och det har pågått en tid, så att det har blivit en vana. Jan Möller är tillbaka i Malmö FFs mål efter 3 års proffsspel i Bristol och Toronto. Han är det enda nyförvärvet i år. Det kostade Malmö FF drygt 300 000 kronor att få tillbaka sin målvakt. Jag känner ju inte Janne Möller annat än på de landslagssammandragningar som jag har varit med om. Och jag tycker att han ser lika fräsch ut nu som han gjorde då. Jag har sagt att vi ska försöka komma till final i år. Vi ska jobba för det i alla fall. Och, därför att jag tycker att laget är så pass stabilt. Och vi har ett stort kunnande i laget, så att jag tycker att vi ska kunna komma till final. Men det är mycket som kan hända innan det är slutspel.